Välkomna tillbaka till våran serie om tröskor. Vad kul, Marcus. Nu får vi äntligen vara med i samma avsnitt. Precis. Äntligen. Äntligen. Ikväll ska vi fokusera på skärbord och varför det är så viktigt att ha rätt skärbord i fronten på våra tröskor. Från John Deere kan vi erbjuda över 10 olika modeller på skärbord. Vi kan ha skärbord från 16 fot och ända upp till 50 fot. Vi har skärbord med passiv matning. Med det menar vi vanliga skärbord med traditionell skärbordsbotten. Sen har vi även skärbord med aktiv matning. Och då har vi någon form av matta som matar materialet in mot tröskan. Och de finns i olika utförande, både med olika typer av skärbordsbottenutförande, olika typer av mattor. Och de finns givetvis med en mängd utrustningsalternativ med sidoknivar och så vidare. Sen har vi också pickupbord som är egentillverkade i vår egna fabrik. Att vi har skärbord som är byggda av samma tillverkare som tröskan, det vurmar för integration och att vi har maskiner som passar ihop. För det är till syvende och sist, skärbord och tröska är två olika enheter. Men när vi kopplar ihop dem så behöver vi ha integrationen där. På den svenska marknaden så fokuserar vi på R-seriens fasta skärbord och X-seriens med skjutbar botten när vi pratar passiv matning. När vi pratar aktiv matning har vi fokus på våra draperbord samt premium flowbord. Den aktiva matningen på skärborden gör att vi kommer upp till 30% kan öka kapaciteten och ha en stabilare och jämnare matning av tröskverket. Det gör att vi kan hålla våra tröskor på en konstant högre kapacitetsnivå och alltid mata våra tröskverk jämnt. Således kan man säga att merkostnaden som finns för ett bord med aktiv matning kan man räkna hem tack vare den ökade kapaciteten. Och med det här stora breda utbudet av skärbord till tröskor så kan vi hitta en lösning för olika kunders behov och få det att bli riktigt bra oavsett vilken variation av grödor man har som kund. När vi pratar skärbord generellt ska vi också titta lite närmare på hur man ska tänka när man väljer bredd på sitt skärbord. Generellt kan vi säga att vår filosofi är att ju bredare desto bättre, givetvis utifrån de förhållanden som ni har på gården och där ni kör. En tumregel är ju att brett och långsamt istället för smalt och fort är någonting man ska utgå ifrån. Generellt kan man säga någonstans 4-5 km i timmen är en ganska optimal tröskhastighet. Precis, och det beror ju på att kör vi lite långsammare med ett bredare skärbord så åtgår det mindre motoreffekt till att ta tröskan framåt. Och istället kan vi lägga den motoreffekten i tröskverket. På så vis blir det effektivare. En annan aspekt är också det faktum att med ett bredare skärbord blir vi effektivare på vändningarna. Vi får också minska markpackning i och med det. Så enkelt kan man säga att investera i rätt skärbordsteknik istället för större tröska. Och bredare skärbord istället för att köra fort, det lönar sig i längden. Det är också så att får vi rätt på matningen här framme, då har vi nytta av det hela tröskverket. Gör vi istället fel här kan vi aldrig rätta till det inne i tröskan. Nu ska vi lite mer i detalj titta på våra olika typer av skärbord. Vår 700D Draper-serien finns i 25-40 fot. Det är ett skärbord med fast knivbalk. Vi har också ett RDF-serie, det är alltså våran Flex Draper-skärbord. Till skillnad då mot 700D så har vi en flexande kniv. Denna kniv kan varje meter flexa upp till 19 cm. De borden finns i 30-45 fot. Och vi har på de här har vi dubbel knivdrivning. Som drivs då synkroniserat för minskade vibrationer. Och vi har en tvåsnittskniv som gör att vi får ett rent och snyggt snitt som gör att vi kan tröska i höga hastigheter. Sidomatternas hastighet kan justeras direkt ifrån hytten och de här 25 mm höga medbringarna säkerställer ett jämnt och fint materialflöde in till mitten där centrummattan och inmatningscylindern sedan matar vidare in i tröskan. Vinkeln på skärbordet samt stubbhöjden kan ställas direkt inifrån hytten. Och vi kan gå så lågt som till en stubbhöjd på 38 mm. Vilket gör det här skärbordet idealiskt om man har korta grödor eller man har liggsäd. Som tillval
så finns det haspelfingrar med så kallad flip-over-teknik som minskar risken för att det lindar sig vid problem med till exempel ogräs eller annat. Ett annat populärt tillval på en draperbord är de toppskruvarna i bakkanten som hjälper till att mata in när man har större skrymmande grödor som till exempel kraftig och lång raps. Draper-tekniken erbjuder ett mycket skonsamt flöde och ett minskat spill. Skärbordstekniken är också förhållandevis lätt jämfört med många andra typer av skärbord, vilket gör att vi minskar markpackningen. Att man sen kan styra allting inifrån hytten, matthastigheter och så vidare, gör att vi kan optimera flödet på materialet in i tröskan och på så vis mata tröskan med en exakt utformad sträng för att höja tröskans kapacitet. Det är bland annat de här sakerna som gör att, som vi sa innan, upp till 30% mer kapacitet kan vi få ur ett draperbord i svåra förhållanden. Hydrafloat-systemet med integrerade hydraulkolvar i skärbordets ram jobbar tillsammans med tröskan och jämnar ut tröskan och skärbordets rörelse för att få en jämnare och stabilare gång. Hydrafloat-systemet tillsammans med stödhjulen kan också justeras inifrån hyttens monitor, vilket gör att vi får en ren och fin stubbhöjd. Ja, nu står vi här i fält med ett Premium Flow-skärbord. Och vad är då det? Jo Marcus, det är ett bord som är en kombination av förlängd skärbordsbotten och aktiv matning med mattor. Premium Flow-skärborden finns från 18 till 40 fot. Det som är lite unikt här då är att vi har samma längd som ett skärbord som är specialanpassat för oljeväxter. Men till skillnad så har vi då mattor som transporterar materialet från kniven till inmatningstrumman. Och inmatningsskruven i det här fallet är på hela 760 mm, vilket säkerställer ett gott materialflöde oavsett förhållanden där vi har kanske kraftig gröda, mycket material. De här mattorna gör också att vi har ett bra materialflöde in som säkerställer detta även i svåra förhållanden som till exempel liggsä eller kort korn. Ja, och även skärbordslängden är ju med då och säkerställer att vi förminskar spill, till exempel i oljeväxttröskning. Sen är det också då hela systemets uppbyggnad hjälper till att vi kan ha upp till 20% bättre matning in till inmatningskanalen med ett Premium Flow-skärbord. Premium Flow-skärborden har den legendariska Schumacher-kniven som standard. Schumacher-kniven innebär att varannat knivblad sitter upp och ner, vilket säkerställer en fin snittyta när vi klipper strået. Polyetanfingrar på haspen är också det standard, och likaså quick attach sidoknivar. Det innebär att vi har en mekanisk drivning på sidokniven och kan med en enkel enhandsfattning montera på sidokniven, och det gör vi då på mindre än 3 minuter på båda sidorna. Drivningen av skärbordet sker via axel istället för rem. Det säkerställer då både drift och underhåll och mindre slitage. En annan mycket smart funktion med det här skärbordet är att vi har en hydraulisk pump här för att enkelt kunna höja positionen på inmatningsskruven. Samt att vi härifrån även kan justera motstålet för densamma. På så vis får vi mer frigång under skruven, vilket kraftigt ökar kapaciteten vid oljeväxttröskning. Allt det här sammantaget gör det tydligt att Premium Flow-skärbordet är mycket mångsidigt och klarar alla grödor i våra förhållanden. Ja Marcus, då står vi ute i fält framför våra X9-tröska och våra hinge-draperbord. Precis. Bakom oss så ser vi ett HDX. Våra hinge-draper finns också i HDR. Dessa bord är av så kallad gångjärnstyp, så att vingsektionerna kan röra sig fritt i förhållande till varandra. Likt en sprutramp skulle man kunna säga. På de här borden så kan vingsektionerna röra sig upp till 10 grader. Och detta ger ju en jämn och en följsamhet även vid så här breda skärbord, även om man har ojämna markförhållanden. Och vingspetsarna här, de kan ju då röra sig så mycket som 2,5 meter från översta till nedersta punkten. Så att, på så vis, jämn stubbhöjd trots de här bredderna och även vid en viss ojämnhet i fält. Unikt för vårt HDX-bord är den patenterade designen på mattan. Den har så kallad spillreducerande funktion.
HDX-borden har också 1200 mm djup på mattan, till skillnad från våra HDR som har 1000 mm djup på mattan. På HDR:en finns det också som tillval att ta den spillreducerande designen. Och den här patenterade designen då, som är utformad som plustecken i mattan, har en kraftigt spillreducerande effekt så att kärnor inte riskerar att trilla av mattan på samma sätt som eventuellt kan hända på en konventionell slät matta. Haspeln på våra HDX och HDR-bord kan även de utrustas med så kallad flip-over-teknik på haspelfingrarna för att minska risken för att material lindar sig. Skruvarna som är placerade i bakkant på bordet är utrustade med inmatningsfingrar för att ytterligare förbättra matningen utav skrymmande material som till exempel oljeväxter. Våra HD-bord är utrustade med quick attach sidoknivar som är mekaniskt drivna och som enkelt monteras själv på någon minut. När de inte används kan de förvaras bak till på bordet för att vara snabbt tillgängliga om man behöver byta grödor. I bakkant på våra HD-bord har vi stora rejäla hjul. Dessa hjul är till bland annat för att stödja upp bordet men också för att känna av marken så att bordet får en bra och fin följsamhet. Det är ju det som är specialiteten i HD-borden, att vi kan ha den exakta inställda stubbhöjden även på väldigt, väldigt breda klippbredder. Våra HDX och våra HDR-bord, de riktar sig framförallt till tröskor som här i bakgrunden, en X9 eller våra S-tröskor. Där vi har tröskor där vi vill plocka ut extremt höga kapaciteter. HD-borden har ju sin följsamhet som gör att vi får en exakt klipphöjd och vi får en jämn och bra matning när vi ska prestera på topp. Då står vi framför vårat 700 X-skärbord. Här har vi vårat, vad ska vi kalla det, rapsmonster. Ja. Det, här har vi bord med variabel skärbordsbotten. Vi kan justera kniven automatiskt inifrån och vi har då inprogrammerat automatiskt i spaken när vi kopplar på bordet. Vi kan justera skärbordsbotten 710 mm från fullt inne till fullt ute. När vi har kniven allra längst ut, då har vi en skärbordsbotten som är 1200 mm djup. Och de här 700 X-seriens skärbord finns ifrån 22 till 40 fot breda och erbjuds med quick attach sidoknivar, mekaniskt drivna, som vi enkelt monterar själva. Vi ställer alltså om ifrån raps till spannmål på ungefär 3 minuter. 700X-skärborden är utrustade med den smått legendariska Schumacher-kniven som har ett fantastiskt fint snitt. Här drivs de mekaniskt med en kraftöverföringsaxel istället för en rem. Det ser till att hålla låga driftskostnader och låg slitage. Det här sammantaget med de snabbkopplade sidoknivarna, den snabba skärbordsbotten som är skjutbar hydrauliskt inifrån där du växlar mellan oljeväxter och spannmål på mindre än 3 minuter gör 700X-bordet till ett optimalt bord för dig som ska växla mellan olika grödor flera gånger på en säsong. Då står vi här framför vårt BP15 pickupbord. Ett 15 fots pickupbord som är för de grödor som strängläggs, gräsfrö eller raps till exempel. Det här byggs av John Deere själva, vilket säkerställer en perfekt integration med tröskan. Allting kopplas samman med multikopplaren som även låser fast bordet. Sen sköts allting smidigt från den integrerade monitorn och samt joysticken. Mothållet på strängen justeras av en dubbelverkande hydraulcylinder, vilket gör att man snabbt och enkelt kan justera den och alltid bibehålla ett perfekt tryck på strängen. Pickup-mattan har optimerats för att lyfta upp materialet, flytta det vidare till andra mattan som sedan forslar det vidare till inmatningsskruven. Bibehåller ett jämnt och bra flöde även vid tjockare och större mängd material. Mattornas hastighet justeras inifrån hytten från den monitor vi jobbar med övriga inställningar med. Mattans hastighet går också att få integrerad ihop att den automatiskt justeras gentemot tröskans framkörningshastighet. 660 mm är diametern på inmatningsskruven som också har ett flytläge på upp till 57 mm. Och pickupens stödhjul går att justera helt utan verktyg. 600R-seriens skärbord är våra traditionella skärbord
med en mekaniskt justerbar skärbordsbotten. Ett av marknadens absolut bästa konventionella skärbord. Här har vi möjlighet att få med markfyllningsautomatik, haspelautomatik, vilket i stort sett alla väljer. Skärborden går att få från 16 till 35 fot. De går även att få med sidoknivar på båda sidorna. En annan finurlig lösning just med det här skärbordet är att vi kan erbjuda en rapsförlängning som vi kallar det. Det är en mekanisk förlängning som vi monterar på och då får vi en fullt längd på bordet för att tröska raps. Det fina i kråksången här är att när vi plockar av dem så har vi ett väldigt lätt och fint skärbord när vi tröskar våra spannmålsgrödor och vi får ganska smidigt ett fullt utvidgat bord för oljeväxter. 600R-skärbordet levereras alltid med Schumacher-kniv. På dem så sitter alltid varannat knivblad vänt upp, varannat vänt ner. På så vis har vi ett fantastiskt fint snitt. Vi har även rostfri plåt här som ser till att vi har mycket bra materialflöde på väg in till inmatningsskruven. Gemensamt för alla våra skärbord från John Deere det är att det är endast två moment när vi kopplar skärbordet. Vi kopplar vår K-axel. Har vi dubbel knivdrivning så har vi överföringen av kraften internt i skärbordet. Vår multidock har vi all hydraulik och all el kopplat i ett. När vi har kopplat multidocken så går automatiskt sprintarna till skärbordet ut. Nu har vi tittat igenom våra olika skärbordslösningar och de olika filosofierna för att lösa materialets klippning och dess flöde in till tröskverket. Det här är viktigt att tänka till på vad passar för era behov och de olika grödorna som ni har. Och en sak kan vi konstatera att från John Deere där har vi en lösning som passar alla och de olika förhållanden vi kan se runt om i landet. Och du Marcus, ja. Det är du, det är jag, det är våra kollegor runt om i landet. Det är vi som är tröskteamet i Sverige.